har lärt oss. Och det handlar mycket faktiskt om att att vi ber väldigt mycket tillsammans. Och har man konflikt så måste man lösa den om man ska liksom kunna be tillsammans. Och vi ber på morgonen tillsammans, vi ber på kvällen tillsammans och ibland på dagen också. Och sen delar vi alltid Guds ord på morgonen. Vi sitter och pratar över Bibeln, alltså det som Gud har talat till oss om. Och jag menar, man kan inte fejka inför Gud, man måste be om förlåtelse. Mm. Och konflikterna kan vara lite olika, men det bygger också på våra bakgrunder, våra olika bakgrunder och våra olika temperament. Så är det ju. Och språksvårigheter. Definitely. Det kan ställa till det. Definitely, yes. Vad säger du, Ilona? Jag tänker att om människor vill förstå varandra, de behöver inte ord, de behöver attityd. Jag är impulsiv, för mig lite olika. Jag kan inte prata samma tid. Jag behöver lite längre tid. Och sen, jag ibland cyklar. Jag ibland gå ute och promenera. Och sen jag tillbaka och jag kan prata. Busse, Ilona, jag vill prata nu. Jag säger, okej, men jag kan inte. Jag har känslor och jag är vulkan. Ja. Jag behöver gå till springer till skogen kanske. Jag ibland tar bilen och jag kör bil och jag... Och det är min känsla. Jag fattar ingenting. Vadå? Ja, men... Jag tacksam Gud för Busse. Busse, bästa man. Bästa man. Ja. Nej, men det finns en bibelvers som säger att järn skärper järn. Mm. Och Gud har verkligen skärpt oss båda två. Så är det. Jag tror att vi har blivit tryggare i varandra när liksom kaffesumpen har fått sjunkit in ner. Nej, men så är det. Alltså, du är tryggare i mig. Mm. När hon har lärt sig vad en reaktion, ett ansiktsuttryck innebär. Ja. För du var alltid som ensam mamma i det landet. Du har vuxit upp och alltid fått försvara din dotter, försvara dig själv. Det är inte lätt att leva som ensam mamma. Så hon har hela tiden varit som en tigrinna, om man säger så. Och sen så träffar hon mig då, en bondkatt och liksom... Nej, men lite så här, va, att hon märker att jag, det jag säger, det är liksom inget de behöver försvara sig med. Så tänker jag. Du får... Vad tänker du? Ja, jag sa att Gud helar mig. Ja, och för mig också den första reaktionen, den första tid, ja, it's lite jag tör lugnt. Jag hade min första man. Jag alltid måste förstå vad han tänker. Ja, jag måste. Det är kvinnorjobb. Städa, tvätta, diska. Det är kvinnorna måste göra. Eller jag ibland sjuk. Och jag lägger på sängen och bussen tar den dammsuger och jag måste gå och ta bussen, visa mig, fru, upp, du måste, bussen tar det lugnt, du är sjuk. Jag säger okej, okay. Mer och mer jag tänker att den